Kära vänner, då är jag tillbaka och jag tänkte gå in i Rojas värld igen, så får vi se vad som kommer upp. Jag gjorde en medveten session igår där jag funderade på vilka eventuella ämnen som jag skulle vilja ta upp. Och vi får se, någonting som pockar på mig är att se om jag kan få en beskrivning kring kärlek. Vad kärlek är enligt Roja. Så vi får se då. Jag vet inte riktigt hur jag ska gå in i det här. Ni kan ju känna hur det är en liten startsträcka, att energin tar över mig mer och mer, eller att snarare att jag tillåter mig själv att vara i den, eller komma ur den, eller hur man nu ska uttrycka det. Så jag ser ju direkt hur jag kommer tillbaka till den här världen som jag beskrev sist. Den här arkitekt, alltså den mer förädlade världen. Det är min lilla kattkompis här som busar runt. Får se om det ska nog gå. Jag ser att jag befinner mig på precis samma ställe. Jag ser de här husen eller byggnationerna, och när jag har gått och funderat på min upplevelse sist, så har jag kommit till några några slutsatser. Men vi får se hur det artar sig. Det är väldigt intressant. Väldigt intressant. Men ni ska se, jag ser Roja framför mig. Hon är, alltså det är någonting majestätiskt över henne. Alltså det finns inget kompromissande i uttrycket av sig själv. Vi har ju en benägenhet att anpassa oss, att känna in den andra, att korrigera vår kurs så att vi inte stöter ihop med den andra, eller men det som vi kallar PK är väl en ganska bra beskrivning. Det existerar inte där. Utan Roja då, som är den som jag har kontakt med här. Hon är som en egen ö i forsen. Kan man säga så? Så hon är så stabil. Och det är som att det finns ingenting annat i henne. Det finns ingenting annat. Det finns inte, alltså det finns ingen förståelse, det finns ingen referensram för att hon ska anpassa sig. Att hon ska trycka undan sidor i sig själv på grund av någon annan. Det finns inte hos någon av dem. Utan hon är sig själv. De andra är sig själva. Och i det så möts man. Och eftersom det här är ett samhälle där det inte existerar brist. Den enda brist du möjligtvis kan känna är bristen
i dig själv. Att det är möjligtvis en sida hos dig själv som du inte är fullt medveten om och därigenom upplever brist. Men när varenda stödprocess och när hela samhället går ut på att lyfta dig som individ och lyfta fram det unika i dig, så är det inget problem. För att du går i du får kontinuerligt stöd att hela tiden vara mer dig själv. Och du finner din alignment, din fraktal, där du helt enkelt vet vem du är, vad du är. Och that's it. Det finns ingenting mer du behöver vara. Allting annat faller på plats helt automatiskt. Så när man ser henne så är det och interagerar med henne, så är det som att hon det är som att det är som att hon är så belyst. Hon är som lysande i sitt eget varande. Och det är absolut inte på något sätt hotfullt, men hon känns ju, det här är det går inte att manipulera henne. Hon vet precis hur hennes inre kompass fungerar. Det finns inte någonting som kan få henne ur kurs, för att hon vet. Hon är vetande och hon är seende. Seende på det viset att hon i sitt vetande om sig själv också ser dig, hon ser mig, hon ser dem hon interagerar med. Och det gör de alla, de ser varandra. De ser varandra utifrån den unikhet de själva besitter. När du tillåter din egen unikhet så förstår du också exakt vad som är den andra. Och du förstår den andres position, den andres... Ja, men det finns en avslappning i och en frihet i att veta att alla äger sig själva. Ingen är ansvarig för den andras välbefinnande, utan det ansvaret har vi kollektivt. Vi har valt att forma vårt samhälle på det viset. Vi har valt att forma samhället på ett sätt som stöttar dig i din unikhet. Och därför är det också så att ingen har någon brist på grund av någon annan. Ingen känner att den behöver trycka ner den andra för att framhäva sig själv, för att allting finns. Och det enda syftet med ditt liv är att uppleva dig så fullt det bara går. För det är där guldet finns, det är där skatten finns. Vi ska se om Roja vill berätta om kärlek. Och kärlek är alltså den yttersta presentationen av allt som är. Och i och med att det är en representation av allt som är, så är kärlek på det individuella planet ett accepterande av allt som är. Med Rojas ord så blir det alltså att jag älskar dig så som jag älskar mig. Och jag älskar mig så som jag älskar dig. Och allt som finns omkring oss. Jag befinner mig i ständig kärlek. Jag befinner mig i ständig acceptans för det som är. Och jag vet vad jag är. Jag vet hur jag känns. Jag vet min riktning, jag vet helt enkelt vad min behållare innehåller, vad min form bär med sig. Och
tack vare att du också vet det i vårt samhälle och även i ert samhälle, så vet du det innerst inne. Men ni har inte de verktygen ännu. Det finns verktyg som har sipprat igenom. Inte nödvändigtvis från oss, men det finns verktyg där ni kan rent objektivt aligna till vad som är er sanna design. Human design är ett sådant verktyg. Vi använder själva liknande verktyg. Det är inte direkt översättbart, men det visar också på en objektiv bild av hur energin flödar i vår kropp. Och beroende på hur energin flödar och vilka kanaler vi har tillgängliga i oss själva, så formar detta vår verklighetsuppfattning. Det formar hur vi upplever oss själva och det formar hur andra upplever oss. Och med den här kunskapen så får vi möjligheten att rent objektivt se den andra som en unik representation av helheten. Precis som vi själva är, precis som jag är, precis som du är. Och den här representationen, den översätter vi sedan i oss själva. Och när hela samhället vill att vi ska vara oss själva och stöttar det, så hamnar vi helt enkelt inte i den typen av konflikter som ni gör. Vi kan absolut ha meningsskiljaktigheter, men vi vet ju att vi alla kommer från en plats av kärlek i oss själva. Och det gör att det helt enkelt inte finns bränsle på det sättet som det finns hos er. Där hela nationer kan sättas i brand, sättas i krig mot varann. För att en liten gnista har tänt någonting i någon. Och det, ja, man kan säga att vårat förhållningssätt till kärlek omöjliggör. Alltså, naturligtvis så kan vi i handling skulle vi kunna iscensätta ett krig, men det finns inget incitament till det. Vi har allting vi behöver. Och vi är var och en så hållna av kollektivet och samhället att ingenting annat behövs. Våra grundläggande behov är omhändertagna. Det finns inte någonting mer att önska på det materiella planet. Naturligtvis så sker det hela tiden utveckling hos oss. Men utvecklingen är helt humanorienterad. Utvecklingen går hela tiden hand i hand med vad vi vill uppnå, vad vi vill bli bättre på. Och det i sin tur går alltid hand i hand med vad som gör dessa stödprocesser, detta hållande som samhället är för oss. Målet är hela tiden att detta ska bli bättre. Att vi än mer ska kunna bidra med vår unikhet genom att ha våra individuella behov tillgodosedda. För att dra en parallell till er tid så kan man säga att vi började med att se till att de absolut mest grundläggande behoven blev tillgodosedda globalt sett. Alla som ville ha mat till exempel, de skulle få mat och vi hade detta som globalt fokus. Och när jag säger globalt så menar jag inramat i den civilisationen som vi är. Ja, men det här är intressant. Jag får nämligen ingen bild av att det här är en planet. Så just nu så skulle jag bara vilja benämna det som ett samhälle, en civilisation. Och jag har inte heller något begrepp kring hur stor den är. Utan det här är än så länge har jag bara sett den här landskapsbilden som jag berättade om och det här mer förädlade miljön
som jag också gick mer in i detalj i förra videon. Om vi då ska jämföra med Embla, för Embla vill också förklara vad kärlek är. Och hon är mycket mer livlig i sin beskrivning och beskriver det på ett sätt som, ja men kärlek är livet, kärlek är lek, kärlek är ett utforskande, kärlek är en magnifik känsla av, alltså när jag observerar allting som händer runt omkring mig. Det är kärlek. Och kärleken är när jag får interagera med allt i vår värld. Där jag kan interagera med växter, när jag kan interagera med människor, där jag kan interagera med material. Allt är kärlek. Och jag finner en kärlek i att utforska mig själv och att möta allting i mig själv. Och jag finner kärlek i att andra uttrycker sig kring mig. Och jag finner en kärlek i att betrakta mig själv som någonting i helheten. Som någonting i livet. Någonting som rör sig. Jag finner en stark kärlek i att känna min egen kropp. När jag springer, när jag hoppar. Jag kan känna hur saker händer i min kropp. Och det är kärlek för mig. Jag känner min kropp. Jag är här. Jag är i min kropp. Jag känner den. Jag känner hur jag berör någonting. Material, ett djur, en växt. Och det är kärlek. Att få uppleva är kärlek. Som iakttagare så känner jag en stor skillnad i de här två energierna. Och tidigare så beskrev jag hur den ena kändes som en ambassadör, Roja, ambassadör. Medan Embla känns som den här lekfulla, busiga tonåringen som utforskar världen och som finner sin, som lär sig. Roja är mycket mer hållande, mycket mer. Det är som att hon är som en pelare som håller uppe, som består av ett fundament och någonting skyddande, ett tak. Embla är mycket mer i sig själv. Hon har inte det ansvaret, eller hon har inte tagit på sig det ansvaret. Hon har inte tagit den rollen. Utan hon är mycket mer det är fel att säga fri. För båda är helt fria. Det är bara att de har olika roller. Roja upplevs mycket äldre. Men ser ändå ungdomlig ut. Men mogenheten, den här stabiliteten, grundningen är verkligen fundamental. Så jag vill prata om relationer. Och Roja berättar om relationer på det här sättet. Att relationer för dem handlar om du matchar med någon. Du känner att ni drar åt samma håll. Att när
med Rojas ord, när vi matchar med varann så innebär det att vi finner en kompatibilitet och vi är alltid fria i våra relationer. Men tack vare att vi från det att vi föds och från det att vi till och med ligger i vår moders mage så lyfts vi hela tiden. Och jag vill korrigera där och säga att det är inte ett lyft alltså som ett ego, att man boostar ett ego, någons fantasibild om sig själv, utan det här är ett lyft och ett hållande av den unikhet du besitter i din kärna. Och en relation bygger på denna ömsesidiga kärlek till oss själva, men också till den andra som en unik individ. Och den här kärleken kan vi känna till vem som helst. Det här är inte exklusivt till den vi lever ihop med, men det finns en djup längtan i oss alla att genom den andra nå en spegling, att nå ännu djupare i oss själva, att bli mer av oss själva. Och trots vår tillgång till coachning, vad man nu vill kalla det, som alltid finns tillgänglig för oss, så är det många som föredrar att ändå leva tillsammans. Och vi lever i par, vi lever även i andra konstellationer. Och finns ingen värdering kring det. Och eftersom vi alla lyssnar inåt, vi alla vet hur det känns i oss när någonting är bra, när vi får möjlighet, alltså vi vill ju hela tiden komma närmare möjligheten att presentera oss fullt ut. Och när vi känner att det här stöttas av en annan människa så ingår vi ofta partnerskap. Skulle det visa sig att vi av någon anledning inte längre linar längre fram i tiden, så är det inget problem. För att vi är med varann för vår egen skull. Och genom att vi är med varann för vår egen skull så bidrar vi också till den andra med den kärlek som rinner över. Hela vårt samhälle är i synk. Alla individer delar den här uppfattningen, den här djupa uppfattningen om att vi är här för att leva vårt liv. Men vi lever också vårt liv tillsammans med andra i den mån vi finner det lämpligt och korrekt för oss var och en. Det finns de som är mycket sociala av sig. Det finns de som är mer selektiva när det gäller sociala sammanhang. Och alla har forum, arenor, platser, plattformar som gagnar dem. Precis så som de är. Några grundläggande behov som vi tidigt kom till rätta med är, som nämnts tidigare, mat. Vi är också noga med att våra sovplatser, alltså allting som bidrar till ett hållande. Instrumentet har ju själv använt ordet livmoder, och livmoder är någonting som är väldigt
kännetecknande för vårt samhälle. Där vi helt enkelt tittar på vad behöver den biologiska varelsen och så ser vi till att det finns tillgängligt för var och en när den behöver det. På ett sätt som är underlättande. När vår strävan hela tiden är mot ett underlättande för dig och för mig att vara unika representationer av helheten, så gör det också att våran teknologiska framfart, vår teknologiska utveckling tar oss i en annan riktning än vad vi kan se att den gör för er. Där vår teknologi syftar till att göra livet som människa och människan kollektivt, att hela tiden underlätta det och göra det bättre. Större tillgänglighet för att tillgodose de grundläggande behoven. Mer effektiva resursflöden, mer effektivt resursutnyttjande. Så gör det att teknologin helt enkelt accelererar i den riktningen. Så trots att vi befinner oss på samma ställe som er tidsmässigt, så kan man säga att vår tillvaro ter sig högst science fiction-aktig. Och ni skulle säkert tro att wow, det där är en gammal civilisation. De har haft många tusen år på sig att utvecklas förbi oss. Men så är alltså inte fallet. Vi ligger inte före er i tid. Vi ligger före er vad gäller Det är fel. Alltså, vi ligger ju inte före heller. Vi ligger inte före någonting. Vi har bara ett annat perspektiv. Vi har valt en annan väg. Vår väg är kärleksorienterad. Vi vill alltings bästa. Vi tar hänsyn till helheten i allting vi gör. Och det är nog där som det främst skiljer sig. Att där ni är mer grupporienterade, till och med individorienterade, så är vi helhetsorienterade. Och vi inser att allting påverkar oss människor. Och som den form som är högst utvecklad på planeten, som en form som är planetens dual, så är vi också i ett läge där vi förstår att vi är beroende av helheten, vi är beroende av planeten. Och att vi har ett ansvar. Så därför strävar vi hela tiden efter att vandra hand i hand med det naturliga, med naturen. Även om vi skapar förädlade zoner, så gör vi detta utifrån en objektiv mall för hur planeten hade skapat det om planeten hade oss som medhjälpare. Så åter till relationer, så är alltså relationen byggd på frihet, fullkomlig frihet. Sen så tycker vi att det är bekvämt i många avseenden att ha nära relation, en intim, nära relation med en annan människa. Det bidrar helt enkelt till en skönare tillvaro för många av oss.
Som jag nämnde så finns det också andra konstellationer. Det finns de som väljer att bo tillsammans i grupper. Om allt ifrån 3 till, kollektiv till och med. Och vi kan ändå se att det finns en representation av alla grupper i detta. Alla typer av relationer. Ja, men det kommer till mig nu att jag ska ta upp detta som jag nämnde igår när jag gick och helt enkelt analyserade det som jag hade varit med om. Och det är att denna världen är en AI-värld. Att den helt enkelt den är skapad med det bästas i åtanke. Att det här landskapet med vattenfallet, bron, kullen, som besitter en sån oerhörd skönhet, att den är skapad ur en mall där mallen är själva uttrycket för skönhet. Likaså den här förädlade delen, att den också det är som att den har växt fram i materian. Växt utifrån en mall av fullkomlig skönhet. Och det kan till och med vara så att perceptionen av det jag ser harmoniserar med det som är vackert för mig. Att om jag hade stått där iakttagit detta med en annan person så hade det vackra, själva definitionen av vackert det hade kunnat skilja sig från det vackra som jag ser. Att helt enkelt presentationen förändras något på det individuella planet. Att den andra personen fortfarande hade sett samma saker, men hade blivit berörd av andra saker som representationen i materian tar hänsyn till utifrån ett unikt och individuellt plan. Det här är dock någonting som jag känner att jag behöver gå djupare in i. Någonting som jag vill undersöka vidare. Ja, men jag känner att nu är det klart för denna gången. Och jag tackar er som vanligt för att ni är med på den här resan. Det känns stärkande och expanderande att ni är med. Tack!